Hej allihopa! Idag så har jag tänkt att börja göra en ny liten serie här på min kanal och det kommer vara en tutorial-serie där jag kommer sminka mig med alla mina Naked-paletter. Som ni vet så har jag Naked, Naked 2, Naked 3 och Naked Basics. Och jag har länge tänkt att jag har velat liksom göra någon typ av serie där jag använder alla paletterna. Så i varje video så kommer jag använda en av paletterna. Och eftersom jag vet att det är vissa av er som gärna vill se vardagssminkningar, medan vissa av er vill se lite mer dramatiska kvällssminkningar, så kommer jag i varje video göra både en vardagssminkning och en kvällssminkning. Så med varje palett kommer jag alltså göra både och. Och jag har tänkt att kalla den här serien för Get Naked With Me. Bara för att det är lite kul, typ som Get Ready With Me, fast Get Naked With Me. Som ni undrar, man åker förbi en lastbil här. Som ni undrar över namnet så var det så jag tänkte. Men i alla fall, idag ska vi då köra med Naked-paletten. Så vi sätter igång med vardagssminkningen först och främst. Och sen när den är färdig så kommer jag gå direkt över till kvällssminkningen. Så ni är redo på det, så vi kör igång! Som vanligt så börjar jag med primer och jag använder min Urban Decay Primer Potion. Sen tar jag självklart fram Naked-paletten för det är den jag ska använda. Och så börjar jag med ögonskuggan Sin som är en av mina absoluta favoriter från paletten. Och den här lägger jag bara över hela ögonlocket. Därefter går jag in med skuggan Naked och en stor fluffig borste och lägger den här i globlinjen bara för att få lite mer djup i ögonen. Jag gillar att markera globlinjen så. Sen så tar jag Virgin och lägger den lite som highlighter bara vid inre hörnen på ögonen. Om man vill så kan man låta ögonen vara så, men jag kommer även gå in med skuggan Sidecar som är väldigt glittrig. Och så tar jag bara lite av den på en väldigt platt borste och applicerar den här på mitten av ögonlocken. För jag tycker det här ger lite extra effekt så det blir lite finare. Men som sagt, vill man hålla det så naturligt som möjligt så kan man skippa det. Men jag tycker det gör det lite roligare så här till vardags. Sen är alltså ögonskuggorna klara och det är dags för lite mascara. Som vanligt så börjar jag med att böja mina ögonfransar och därefter så går jag in med min All Day Long Lash Mascara från Isadora. Det här är en av mina favoriter att använda till vardags bara för att den är så himla enkel att tvätta bort. Så det blir väldigt enkelt sen på kvällen när man kanske inte egentligen orkar tvätta bort sminket så går det väldigt snabbt. Som sista touch vid ögonen så tar jag självklart även min Isadora Inliner Kajal i färgen blond, för vad är en vardagslook utan den liksom. Sen går vi över till ansiktet och som alltid så börjar jag med att göra lite contouring och jag använder min e.l.f. Cool Bronzer. Sen applicerar jag även lite rouge och då tar jag min Maybelline Fit Me Rouge i färgen Deep Pink. Sist men inte minst så vill jag ju även ha något på läpparna och då tar jag det här läppstiftet från e.l.f. och det är deras Moisturizing Lipstick i färgen Pink Mix. Och sen är alltså vardagssminkningen färdig. En lite så enkel sminkning med ändå med lite extra med det här lite glittriga och så som gör det lite roligare. Så jag hoppas att ni har gillat vardagssminkningen och nu går vi över till kvällssminkningen. Innan jag börjar så kan jag berätta att jag har gjort contouring samt lagt ögonskuggsprimer precis som jag gjorde i min dagsmakeup. Så där kommer ni alltså inte se den här videon, men det är som sagt till precis likadant som i den ni såg nyss. Så det jag kommer börja med istället är att ta fram lite tejp och
ta av en tejpbit, sätta den lite mot handen så att den inte är för klistrig. Och sen så kommer jag sätta den här i en vinkel vid ögonen som går från nedre franslinjen och upp mot ögonbrynet. Och det här gör jag på båda ögonen. Och det här gör jag just för i den här sminkningen så vill jag ha en ganska skarp linje. När de sen sitter på så går jag in med min Maybelline Color Tattoo i färgen Eternal Gold. Och den här applicerar jag bara över hela ögonlocken. Därefter är det dags att plocka fram Naked-paletten igen. Och här tar jag då först skuggan Half-Baked som är min absoluta favorit från Urban Decay. Och den här guldiga skuggan lägger jag ungefär på halva inre delen av ögonlocket. Sedan tar jag skuggan bredvid som heter Smog och den här lägger jag på resten av ögonlocket, så i yttre delen av ögonlocket. Och sen så bländer jag även ut den lite med den guldiga skuggan och även lite uppåt. Sedan tar jag nästa skugga igen och det här är färgen Dark Horse och den applicerar jag med en liten blendingborste precis ovanför den som jag la nyss. Och sen så drar jag även den i globlinjen så det går över den guldiga skuggan också. Så bygger jag upp färgen så mycket som jag vill ha den, tar den även ner lite mot de andra skuggorna och sen bländer jag ut den. Sen har det blivit dags att ta av tejpen och kvar blir då alltså en ganska skarp kant här. Jag vill dock inte ha det riktigt så skarpt så jag går in med blendingborsten och buffar lite och bländar lite tills jag känner mig nöjd. Därefter går jag in med skuggan Smog igen och lägger den här på nedre franslinjen och försöker liksom sätta ihop det lite med det som jag gjort på ögonen. Och sen går jag in och bländar allt lite extra igen. Sedan går jag in med flytande eyeliner och använder som alltid min Isadora Flex Tip Eyeliner. Dock börjar den här bli lite dålig nu så det börjar bli dags att skaffa en ny. Men det är i alla fall den jag använder och jag lägger en eyeliner med vinge. I den här looken vill jag även ha svart på vattenlinjen så jag går in med min Urban Decay 24/7 Glide On Pencil i färgen Perversion och lägger den på undre och övre vattenlinjen. Sen så ska vi självklart ha lite mascara och till fest så använder jag alltid min Benefit The Real Mascara. Jag tycker den är grym och det är ofta som jag tänker att jag ska ha lösögonfransar och sen skippa det efter att jag har lagt mascaran för jag tycker det blir så bra ändå. Vi går snabbt vidare över till ansiktet och jag börjar med att applicera rouge eftersom contouringen redan är gjord. Och här använder jag ett rouge från ELF som heter Candid Coral och det är ett av mina favoritrouge. Till fest vill jag även ha lite highlighter så idag så använder jag min MAC Mineralize Skin Finish i färgen Adored. Och den här lägger jag på kindbenen, lite över näsryggen och på amorbågen. För att avsluta den här looken så vill vi självklart även ha något på läpparna. Så då har jag valt att använda ett round lipstick från NYX i färgen Indian Pink. Och sen ovanpå det så applicerar jag även ett läppglans från NYX i färgen Nude Peach. Och sist men inte minst några spray av Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray bara för att få makeupen att sitta på plats hela kvällen. Och med det så är även kvällsmakeupen färdig så jag hoppas verkligen ni har tyckt om den här videon och vill se fler videos i den här serien. Har ni tyckt om videon så får ni jättegärna ge tummen upp så blir jag jätteglad. Annars får ni ha det så jättebra och så hörs vi i nästa video. Hejdå allihopa!